Här håller jag på att bli stoppad av polisen i Vietnam. Men jag ska visa er exakt hur man duckar en 2,5 miljoner dongböter. Kolla här. So when you come to there, you have to stop and pay money for the police. How much? 2.5 million. 2.5. Yeah. Fucking hell man. 2.5. That's too much man. Okej, vad som sker nu är så att vi träffar den här gruppen som ni såg. Och vi gick fram till han tourguiden här som ni ser här. Så nu ska jag betala dem 400 000, 2 drivers som ska komma med mig. Och köra mig över polisspåren. Ja, det här löser jag. Bro, thank you. Let's go. Haha, let's go. Let's go man. How do you say let's go in Vietnamese? Đi thôi. Đi thôi. Đi thôi, đi thôi. Police here? Let's go! Give me! Let's go! My bro, my bro, my bro.